Vilken teater. Ja. Jag medger ju gärna att även i min profession finns ett moment av grymhet. Att tillrättavisa, förenmjuka, döma och utreda. Grymhetens lust. Hur skulle det annars vara möjligt? Jag frågar er, ni konstnärer. Ni måste ju veta det. Ni vet. Sebastian Fischer. Claudia Monteverdi. Hans Winckelmann. Börja er föreställning. Jag relaterar hela tiden vad vi gör. Thea som sitter på den höga stolen slår med handen mot trumman. Det är mörkt. Före soluppgången. Så är det gryning. Det kan vi inte åstadkomma här. Det får doktor Abrahamsson försöka tänka sig. Jag förstår. Det gryr. Jag står med kärlet vänt mot soluppgången. Bakom mig står Sebastian Fischer. Strax före gryningen började blåsa över havet. När ljuset blivit tillräckligt starkt, vid ett visst bestämt ögonblick, sätter Thea en gudamask framför ansiktet. Jag förstår. Sebastian Fischer sträcker armarna bakåt, fattar Theas underarmar och lyfter henne långsamt uppåt. Samtidigt höjer jag kärlet över mitt huvud. Ljuset belyser nu masken som speglar sig i blodet. Jag förstår. Så dricker jag ju kärlet. Dricker bort spegelbilden. Sedan sjunker Thea långsamt ner bakom Sebastians rygg. Detta var i korthet vårt nummer. Jag förstår. Nu är doktor Abrahamsson död.